4209, Evesem, de okända vinglarna i trängen. Så vi ska titta med A först. A. Då har vi, den här berättar till oss att vi har en, vad heter den då? Likbentriangel. Så har vi U, är därmed 70 grader, är därmed 70 grader, är lika med 180 grader. Så U är därmed 140 grader, är lika med 180 grader. Så drar vi båda leden 140 grader. Den här blir 0, så har vi U är lika med 40 grader. Ska titta på B. Då är det här också är likben. Så har vi W är lika med 38 grader. Det är exakt samma. Den är lika med, ja, 38 naturligtvis. Okej. Okay. Och då har vi V är därmed 38 grader. Är därmed 38 grader. Är lika med 180 grader. Så V är därmed 76 grader. Är lika med 180 grader. Så drar vi båda leden 76 grader. Så V är lika med. Den här är 0. Vad blir det? 4. 104 grader. C. Här. Då har vi fortfarande likben. Det betyder X är lika med Y. Så har jag X är därmed Y. Är därmed 38. Är lika med 180 grader. Ser ni att X är lika med Y. Så har jag Y. Är därmed I, är därmed 38 grader. Alltså X är lika med I, så sätter jag värde på X. 180. Vänta. Bara skriva lite bättre. Ah, det är sant. Det är sant. Där är den 180 grader. Så har jag 2I, är därmed 38 grader, är lika med 180 grader. Så tar jag 38 grader. Så den här är 0, så har jag 2i, är lika med, vad blir det? 2, 7, 4, 142 grader. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så har jag i är lika med 7, 71 grader. Då har vi d, jag ändrar jag penna därför att det är lite trångt här nu, d. Så det är, vad heter den då? Liksidig är det, så betyder att liksidig definitionen säger att A är lika med B är lika med C. De är lika. Så A plus B plus C är lika med 180. Och A är lika med, nej. A är lika med B är lika med C. Vi kan naturligtvis ändra allting här. Till B. Lika med 180 grader. Så har vi 3b är lika med 180 grader. Dividerar vi med 3. Dividerar med 3. Så har vi b är lika med 60 grader. Så a är lika med 60. B är lika med 60 grader. Därför de är lika. C är lika med 60 grader.